Hej, jag heter Johan Falk, mattefysiklärare på Rudbeck i Sollentuna. Jag tänkte visa hur du som elev kan skaffa ett konto på BlendSpace och gå med i klasser som din lärare sätter upp, eller grupper som din lärare sätter upp. Första steget är ganska enkelt, du går till blendspace.com och sen så klickar du på Sign Up och säger att du är en elev. Går du på Rudbeck i Sollentuna så har du ett Google-konto, då ska du använda det för att logga in här, för då kan läraren hålla reda på vem du är. Typiskt bra. Och för att logga in här så logga in då genom Google, så får du skriva upp hela din e-postadress, din elevadress, och den heter elev.sollentuna.se. Lärare har edu, men du som elev har elev.sollentuna.se. Du behöver inte skriva i lösenordet här, för det kommer i nästa ruta. Så där. Och ett lösenord, det är samma som du har för att logga in på datorer. Om du har glömt bort ditt lösenord eller på något vis behöver återställa det, så går du till helpdesken vid receptionen. Så kommer det lösa sig. Då säger Google att BlendSpace vill ha reda på de här sakerna om dig. Namn och e-post och lite sånt. Visst, säger du. Det blir bra. Så, då har du ett konto på BlendSpace. Inte så svårt, liksom logga in sådär. Inte helt överraskande. Förhoppningsvis har din lärare gett dig en kod som gäller för din klass. Och i så fall så skriver du in den här, det första som händer. PAER har jag till exempel för en testklass jag har. Så. Och då har du ett konto ready to go. Och det är inte så dumt. Nu ska vi se. Vi återkommer till hur genomgångarna ser ut. Men om du inte har en kod från din lärare, så spelar det ingen roll, då kan du gå runt här och göra saker som du vill. Och när du får tag på en kod från din lärare, klicka på BlendSpace här, så hamnar du på din landningssida. Och sen klickar du på Join Class, så kan du skriva in koden sen. Okej. Okay. Och sen kommer det dyka upp genomgångar som din lärare lägger upp för din klass. Och då kan du kolla på dem, klicka här eller klicka på View. Så kommer det till en genomgång som då handlar om någonting som ni går igenom i kursen. Genomgångarna ser ut så här först. Här är 7 stycken delar uppenbarligen, eller tydligen 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Det är ganska mycket. Så mycket brukar det inte vara. Och du kan kolla igenom dem genom att klicka på play här uppe. Då får man här första genomgången, eller första biten av genomgången var inte så givande här. Det är bara en liten text. Sen kommer en bild. Och läraren har lagt i ordning saker. Det mesta kommer förmodligen vara videor. Som den här. Den här biten här. Då tar vi och pausar. När du tycker att någonting är knepigt eller du funderar över någonting, använd verktygen här ute till höger för att ställa frågor. Den här, den knappen här, är för att skriva en kommentar. Här är en kommentar. Så. Du kan ta bort din kommentar. Dina kommentarer kommer synas för alla, så att du är medveten om det. Sen finns det en sak till som är jättebra om du tycker att en bit av en genomgång var knepig. Det är den här grejen här. Då kan du klicka, jag vill att vi går igenom det här i klassrummet. Så vet läraren vad som verkar bra eller dåligt och vad man behöver komplettera. Du får också gärna ge tumme upp eller tumme ner. Det är ett sätt också att ge läraren feedback om vad som är bra eller mindre bra genomgångar. Sådär. Okej, okay. Så det finns genomgångar man kollar på. Det kan vara bilder och text och videor och sånt där. Det är läraren som bestämmer hur det ser ut. Sen kan det också komma kontrollfrågor. Nu tänker jag ta undan den här för att det ska se lite bättre ut. Genomgången. Och det är för att läraren ska veta att ni är på banan och liksom att man hänger med. Och då kryssar man i svar så gott man kan. Och sen så submittar man, som det heter. Och då får man reda på vad man svarade rätt på. Och vad man svarade fel på, då får man också se vad det rätta svaret är. Här, jag kryssade alltså fel här, det skulle vara det här istället. Och så funkar det. När man är klar så kan man bara stänga ner det här och gå och göra någonting annat. Så, okej. Snabb genomgång. Vi ska se, jag tar och loggar ut så får du se hur det ser ut också. Sign out. Det är fiffigt när du har lånade datorer eller surfplattor. Du går till blendspace.com. Loggar in. Första gången tar du sign up, men sen tar du login. Använder ditt Google-konto och då är det bara ett klick. När du redan har godkänt att det ska funka. Är du inte med i en klass så klicka join class och ange koden som du får från läraren.
Och sen kan du gå igenom genomgångar. Klick. Och då är det lättast att använda play. Och så klickar du fram och bak här. Och viktigast i sammanhanget när det handlar om att ge feedback på de här är den här knappen här. Och säga jag vill att vi går igenom det här i klassrummet. Det var det. Ha det så bra. Vi ses i en annan video någon annan gång.